Ja, integritet. Det har också med helhet att göra. Mina elever bakom bloggen Sportfiskesvenska, de har modet att vara både offentliga och personliga. Gör man eleverna en tjänst om man inte publicerar deras arbeten? Hur privata kan de vara då? Och vem är mottagaren egentligen? Det finns elever som inte vill publicera skolarbete, men som samtidigt kan göra både självutlämnande och kränkande saker på Facebook, Instagram och annat. Jag anser att alla, lärare, elever och inte minst andra vuxna, måste lära sig att man är samma person på fritiden som i skolan eller på jobbet. Och vem ska lära eleverna hur trafiken på nätet fungerar om inte vi i skolan? Och vare sig vi vill eller inte, så har vi faktiskt med elevernas fritid att göra. Saker som eleverna och vi också, lärare, gör på fritiden stannar ju inte utanför skolans väggar. Ett sätt att träna eleverna i webbpublicering är att som vi ha gemensamma konton för till exempel bilder. Det ger många värdefulla diskussioner om hur man skyddar sina verk och man kan diskutera om de ger bra publicitet eller inte. Vi pratar också mycket om vad man kan skriva om sig själv. Hur är man personlig utan att vara för privat? Och hur blir det om vi inte visar vilka vi som skriver och publicerar annat är? Ganska snart märkte jag att eleverna hade börjat vänja sig vid att synas och höras på webben. Vi gjorde bland annat en film där alla fick presentera sig på sin egen dialekt. Och att framför kameran berätta om sitt bästa fiskeminne är ganska personligt och kräver en hel del mod. Ändå var det faktiskt bara 33 elever av 30 som inte ville göra den här uppgiften. Någonting som också är viktigt är att eleverna får chansen att pröva sina åsikter. En åsikt är så mycket starkare om den inte uttrycks anonymt. Att blogga om starka ämnen kan ge otroligt utvecklande diskussioner långt utanför klassrummets väggar. Och att sakligt debattera under eget namn stärker integriteten. Givetvis får man vara beredd på kritik, men att träna sig i att få och bemöta kritik är ett av skolans många viktiga uppdrag. För mina elever handlar det också om att marknadsföra sig själva. Under årets sportfiskemässa var det många elever som blommade ut rejält när de fick leka reportrar på riktigt och intervjua sina förebilder inom sportfiskebranschen. Till exempel gjorde en elev en intervju med mannen bakom Europas tredje största YouTube-kanal och fick den publicerad på deras Facebook-sida. Alla gjorde inte den här uppgiften, men många tog intryck av sina modiga och duktiga klasskamrater och några ångrade sig nog lite efteråt. Något jag tar med mig är hur svårt det är att veta hur eleverna agerar i skarpa lägen och vilket engagemang som kan uppstå när man ska få synas på riktigt. Vi pratar ofta med eleverna om det personliga varumärket på nätet och hur svårt det är att dölja sina negativa avtryck bakom alias och inne på sociala medier. Att tänka på helheten är ett måste. För mig som lärare gäller det att fånga och publicera tillfällen när eleverna är som bäst. Skrivandet är centralt i skolan, men många elever kommer mer till sin rätt i andra sammanhang. Jag inser att jag har en stor förmån som får jobba med elever som har ett intresse och jag slås hela tiden av hur fantastiskt mycket de kan om det här och vad roligt de tycker det är när de får visa upp sina kunskaper. När eleverna märkte att andra tyckte det de gjorde var intressant växte både självförtroende och engagemang ännu mer. Att som lärare stå i bakgrunden och se elever sköta tv- och radiointervjuer som de aldrig gjort någonting annat och känna att det där hade jag som lärare inte gjort bättre själv. Det är en helt underbar känsla. Webbpublicering är här för att stanna i min undervisning. Jag har fortfarande elever som säger att de inte vill blogga. Och jag tvingar dem inte. Men jag är ganska envis. Och alla mina elever har numera en klassblogg där de kan publicera sina skolarbeten.
Jättebra, verkligen.